Skolans demokratiska uppdrag aktualiseras när internet öppnar dörrarna mot omvärlden. Hur fostrar vi en generation till att kunna och våga ta plats på internetarenan? Denna höst har jag och teatergruppen Unghästen turnerat med en föreställning som heter Nätkärlek. Där berör vi hat, kärlek, respekt och identitet på nätet. Jag har en dröm om att alla elever en dag ska kunna använda nätet. Att de ska känna sig trygga och modiga nog att stå för sin åsikt. Att det inte ska vara skillnad mellan tjej och kille, mellan svart och vit. Skolans undervisning ska anpassas till varje elevs förutsättningar och behov. Den ska främja elevernas fortsatta lärande med utgångspunkt i elevernas bakgrund, erfarenheter och kunskaper. Framtiden finns redan i skolan. Är vi beredda att anpassa undervisningen till barnen som är födda samma år som Wikipedia, som YouTube, som Twitter? Är vi beredda att se lärandet genom deras ögon? Kensa bloggar för 1 miljon. 12-åriga Lisa filmar för 100 000-tals. Och William gör sin andra webb-tv-serie. Om vi inte tar tillvara deras kunskaper har vi ett stort problem. Skolan ska aktivt och medvetet främja kvinnors och mäns lika rätt och möjligheter. Eleverna ska uppmuntras att utveckla sina intressen utan fördomar om vad som är kvinnligt och manligt. På tidningshyllan och på nätet säljer samma sak. Förnedring och omdömen om kvinnors kroppar. Behövs håriga strumpbyxor för att våga visa sig på nätet? Får man skylla sig själv om man blir påhoppad? Nej, ett nej är alltid ett nej. På nätet och utanför nätet. Integriteten tillhör dig. Ändå viskar mannen till den nakna kvinnan i sommarens populäraste radiohit samma ord som våldtäktsmannen. I know you want it. I know you want it. Men på nätet kan offren resa sig och ta tillbaka orden. Men framtiden är modig. Astrid ifrån Luleå protesterade mot den sexistiska målningen på skolväggen och fick hela bloggosfären med sig. Det var de vuxna som inte såg. Och framtiden kräver respekt, även på nätet. Mika, 16 år från Skellefteå, anmälde Facebookgruppen Alla tjejer är horor. Hon gjorde ingen skillnad mellan online och offline. Skolväsendet vilar på demokratins grund. Undervisningen ska främja elevers utveckling och lärande samt en livslång lust att lära. Utbildningen ska förmedla och förankra respekt för våra demokratiska värderingar. Demokratin är våra röster. På nätet protesterar tusentals mot rasism och på gatorna i Umeå manifesteras ett mäktigt exempel på mänsklighet. Även internet är våra röster. Verktyg för delning kan sätta en diktatur i brand. Det kan sätta hjärtat i brand och det kan sätta livet i brand. Någon vill att vi delar, någon vill inte. Eleven behöver kunskap för att kunna välja. Skolan ska främja förståelse för andra människor. Skolan ska bidra till att elever får en global identitet och att internationella kontakter främjas. Det är precis vad internet kan handla om. På nätet kommer vi varandra närmare än vad vi tror. Där finns det inga gränser. Sociala medier skapar och upprätthåller kontakter mellan människor. Sverige och Irak är bundisar på Facebook. Det är väldigt roligt att träffa framtiden. Och i föreställningen Nätkärlek möter vi elevernas verklighet på nätet. Både kärlek och hat. Och vi vill ge dem mod att vara modiga, att påverka, att förändra. Och du har makten att förändra. Om Sverige ska bli världsbäst på att utnyttja digitaliseringens möjligheter måste vi stärka elevernas integritet och ge dem redskap att skriva sin egen historia. Jag har en dröm att mina 4 barn en dag ska leva i en värld där de inte blir dömda efter sin status eller hudfärg utan för hur de verkligen är. Hjälper du mig att förverkliga den drömmen?